Dvorak vinner den här tekningen. Till Stefan Elliott som kan kliva fram ganska obekymrat. Och där är pucken i mål. Det är Robin Alvarez som ger Frölunda ledningen. Och det är ett mål som är logiskt, för det är Frölunda som varit hetast här i inledningen. Filip Johansson får en rejäl tackling av Lundberg. Här ser vi Lundbergs tackling på Filip Johansson tidigare. Här är Kejlov som snor pucken och får den här möjligheten. Men det är bra spelat. Karlström, en jättechans för Växjö. Strålande räddning också av Mattsson. Holmberg tar loss för Jack Drury. Med exakt 2 minuter kvar av perioden. Koivisto vill ha puck, men här finns ju också läget framför mål. Då är det kvitterat när Rickard Gynge hittar rätt. Växjö med powerplaymål genom Rickard Gynge. Gons 1-3 tar tillbaka. Det blir 2-0 läge för Växjö. Brendan Gons, och då är det 2-1. Det är så tjusigt växelspel med Jack Drury när Brendan Gons ger Växjö ledningen. Sundström skickar iväg en backhand. Den tar i ribban. Bra möjlighet för Frölunda och Johan Sundström. Frågan är hur det gick med Viktor Fass när han gjorde den där räddningen. Ja, för Kristoffer Ens del så är det väl färdigspelat. Rosén, det här skottet som är hårt. Och prickar Mattsson upp mot masken där på Frölunda keepen. Hur gick det där då med Johan Mattsson? Aj, aj, aj. Ja, då är frågan om man inte får slänga in Rubin trots allt. Känns väl klokast. Dumt att riskera någonting här med Johan Mattsson. Med tanke på att det kommer fler matcher framöver. Bra jobb av Forslund som tar loss pucken. Forslund med skottet här och titta! Emil Forslund, 3-1 för Växjö. Ja, det där var tjusigt av Växjö forwarden. Frölunda skottet från bra position. Returen då i mål. Niklas Lasu reducerar för Frölunda när vi är mitt i tredje perioden. Det där var viktigt. Vi går ut och försöker göra skillnad på isen. Sen behöver vi ha ett skarpare PP. Och idag får vi också döda rätt mycket i PK, så det tar ju energi såklart. Men många grejer som ändå är bra.